mistaken for a lot of things, but never anything like this. Bandet Sherman har hyllats av artister, festivalarrangörer och i radio. I vår har de spelat runt om i landet, bland annat Göteborg, Stockholm och Jönköping. I sommar väntar ännu fler spelningar, men först planerar Sherman att skärma Rockbron med sin musik. Många band vill ju inte bli inplacerade i fack och sådär, liksom. Och det är klart, det vill väl kanske inte någon. Men det är ganska lätt ändå att säga, tycker jag, att vi spelar indie-pop. Och vi spelar ganska stor musik, tror jag. Stor indie-pop. Ja, vi vill ha ganska stor ljudbild. Få med mycket. Det är ganska dynamiskt, ganska dramatisk musik. Bandet består av 4 medlemmar, men Sherman är framförallt Kalle Rydbergs stora passion. Han skriver alla låtar och han vill kunna hålla på med Sherman på heltid. Mitt mål, eller det jag jobbar för nu de närmsta åren, är att spela mer och mer med Sherman. Kommer släppa en platta till hösten. Involvera skivbolag, komma utomlands och spela framförallt. Och så småningom även börja livnära mig på Sherman. Och det är lätt att förstå varför Sherman har hyllats. Kalle lägger ner både hjärta och själ i Sherman, och framförallt i hans självbiografiska låtar. Ja, allting man är med om. Jag tror för min del är det svårt att skriva låtar som inte är självbiografiska på något sätt. Man kan skriva en metafor och om andra saker, men på något sätt så går det ändå tillbaka till en själv och det man upplevt. Kör man inte ut efter att göra det som andra band har gjort innan. Kör man ut efter att skapa någonting nytt och sätta Jönköping på världskartan. Och det här är definitivt inte det sista ni har hört från Sherman.